Jag heter Thomas Ekberg och har haft den stora glädjen att ha jakt och natur som mitt absolut största intresse sedan barnsben. Jag fick redan som liten pojk följa med pappa och farfar tillsammans med stövare och drever i skog och mark, som det var på den tiden. Sedan 30 år tillbaka så har intresset även blivit mitt yrke. Jag har haft den stora förmånen att få uppleva nästan alla svenska jaktformer, men har även rest runt i andra delar av världen. Jag har under livets resa också lyckats få 7 underbara barn. I den här serien har jag med mig min dotter Elvira, som är 12 år gammal. Förra året tog Elvira jägarexamen och jag har nu den stora äran att vara hennes mentor i jaktens labyrinter. Cirkeln är så att säga sluten. Det här är Diana Stigar, arvet. Yes. Det är skönt att vara ute och få. Nu ska vi få en bäver. Mm. Och det kan jag säga dig en sak. Det är inte svårt, men det tar tid. För man får ingenting gratis på det. Man kan liksom inte dra skinnet. Man måste flå varenda centimeter. Då gör man så att då lägger man bara ett flåsnitt från hakspetsen rätt över hela bävern på det här viset. Mm. Och så rundar man den här kloaken, som man säger. Så här. Mm. Så man går med ett så här och så rundar man så här. Och sen ska man bara flå. Så jag lägger och gör flåsnitt, så ska du få börja sen. Mm. Okej? Okay. Ta andra sidan på kniven. Nej, det går inte att köra med. Du tänker på buköppnaren. Ja. Han funkar inte så bra på den här. Det är där. Men måste man försöka ligga så rakt man kan. Rätt över magen så här. Det går bra nu. Ja, skapligt. Det går lättare och lättare så länge ner man kommer på magen här. Så. Så går man ner här. Nu ser man, och så blir det lite hårdare när man kommer ner här. Lite besvärligare. Det går allra lättast på magen. När man har kommit så här långt så tycker ju alla som har frågat, ah, det här är väl inga, det går jättefort det här. Och det gör det till en början. Men sen sitter köttet väldigt hårt emot framförallt bogar och baklår. Så måste man vara jätteförsiktig så man inte får massor med kött på skinnet. Så vi ska försöka få så lite som möjligt. Sen ska vi bereda det här. Sen kan du ha det här i din säng. Nej. Det här passar ju dig väldigt bra som fryser sådant. Så. Går vi runt här. Så möter vi flåsnittet på andra sidan. Den är väldigt seg här, man säger. Så. Nu är vi runt. Så. Nu Elvira, ta fram din kniv. Nu ska du få arbeta. Så tar du den sidan. Och så ser du så här, får man vara jätteförsiktig. Så man inte skär hål på skinnet. Ska man göra det som på hjortarna? Ja, det ska man göra. Gör så här. Du ser. Ta tag i det så här ordentligt så att du verkligen följer med. Så här. Och så går du med kniven här emot, va? Ja. Så. Så du inte får massa kött kvar. Gå med spetsen så, ja. Och så tar du nästa tag. Lägger ner så, ja. Så ser du så du inte skär i skinnet. Du måste hela tiden hänga med fingret. Titta på mig på andra sidan en gång ska du se. Titta på här. Hur jag liksom hela tiden bara följer med så här. Och sen går så, ja. Bra. Så. Där. Här ser du, kolla här. Kolla. Här får du kött. Den där ska med. Så man inte får kött kvar. Vi kör en sida taget då. Han ska öppna lite åt dig så kan du fortsätta sen att köra. Man ska inte ha något kött där på. Det ska ju bara vara så här. För får man mycket kött här, då måste den som bereder skinnet hålla på med mycket maskiner och sånt. Och då är det lätt att göra hål i skinnet. Så att det är för att man ska slippa skrapa det, som man säger, efteråt. Kör på din sida.
Bra. Nu tar jag bara av det här benet i leden här. Så. En del som tycker om det här med, framförallt om man skjuter en större bäver, så brukar de spara padden och så skär man den fettet i den och så torkar man den här. Så det kan man göra. Men det gör vi inte på den här lilla, tycker jag. Utan vi tar skinn och vi tar kött. Så den här förordningen ger sig själv, för att den här körde ju igenom så här. Foten sen. Det benet här. Det är kallt. Hon fryser så in. Hon har så frusen den här ungen, så jag har aldrig varit med om maken. Ja, jag är jättefrusen. Frusen och hungrig. Du, jag har inte hört din mage idag. Nej, inte jag heller. Quank, quank. Nej. Det är för att jag inte är hungrig. Okej. Okay. Den säger till. Jag är alltid hungrig. Ja. Så. Och hungrig. Det ser ut som en kalkon. Ser du? A wild turkey. Åh, tryck den här för. Det är bra, så fortsätter du. Snyggt. Försiktigt. När, du kom, när det blir svårt och det blir... Nej, då spänner du skinnet emot så här. Och så går du lite... Och du måste ta tag på det här. Så. Får jag stå lite? Abba. Här sitter ju köttet jättehårt, så här får man ju varenda, man kan liksom, man får inte ett skit gratis här. Om du håller i det där låret lite så. Här får man ofta räkna med att man får lite kött kvar, men det är farligt, men det är lätt att man skär hål på det här. Det här är någonting som man måste göra otroligt ofta. Man får, märker du att du får inget gratis här? Elvira. Nu har du och jag gjort ett väldigt bra jobb. Nu håller du i där, så ska vi ta det sista. Det här är lite lurigt och svårt med de här lite yngre bävrarna. De är ganska så kallt. Mjuka i skinnet. Så att det, man, och just det här fram på huvudet här är ju alltid lite lurigt. Här får man alltid lite kött kvar. Absolut inte. Ljuger du? Nej, absolut inte. Jag fryser jättemycket. Så får man gå tajt mot huvudet så här, Elvira, så att man får med läppar och inte får för stora hål här vid. Här har vi då Mickes fötter. Och nospartiet här. Måste komma med. Så. En del tar ju det som trofé-tänderna. Jag har några tänder ligger här inne, men jag brukar inte göra det på de här små. Ska man ta bort svansen? Eller paddan? Ja, det gör vi sen det sista vi gör. Eller ta bort, men... Man skär bort den. Ja, det får man göra. Det ger sig själv när man slår den här. Man kommer runt den. Så avslutar jag alltid med huvudet för att försöka få med nosen där om det går på ett bra sätt. Ha. Så! Oha, och så fick vi lilla näsan med här också. Så! Så lite päls, men så mycket slit. Det är, ja, precis. Lite, mycket väsen för lite ull. Va? Men skapligt bra ändå. Nu vart det ju som, det vart ju inte mycket kött kvar på skinnet som du ser. Så nu saltar vi in det här. Sen får du använda det här som ett sittunderlag. Mm. Det blir bra, va? Mm. Och nu kommer vi börjar. Då var det färdigt och nu ska vi ta hand om köttet. Så jag ska hämta en annan kniv. Så ska vi ta bort baklåren. För det finns inte så mycket kött på bävern. Men just baklåren kan vi ta, så kan vi röka dem. Mm. Okej? Okay? Ja. Kommer strax. Ja. Den där kniven var ju bättre. Ja, det här är en stickarkniv som man är bättre. Fan, köra så. Du vill inte sticka på det. Och så ska man gå in här. Många förknippar det här med råtta och usch vad äckligt med bäver. Men det är bara det att det här är verkligen ingen råtta. Jag brukar skämtsamt kalla den för Gore-Tex-råtta eftersom den är väldigt vattentät. Men ett jättegott. Se vad mörkt och fint köttet är. Mm-hmm. Här ska vi röka sen. Mm-hmm. De här baklåren. Var? Så. Det blir inte så mycket, men det är ändå kommer vi gott. Mm. Okej, okay, lägger vi det på skinnet så länge. Så, då får vi två faktiskt fina klubbor som vi ska röka sen. Vad som återstår nu... Vi kommer salta in det här skinnet och sen får det ligga några dagar.
Så skakar man av det, saltar igen. Sen skakar man av det och så rullar man in det i frysen. Och så kan vi lämna det till konservatorn så vi får ett jättefint bäverskinn. Mm. Hur gör det? Mm. Härligt. Här har vi vackat låren. Jag ska ta hem och raka. Bra. Tar man ganska mycket salt. Jag säger ju att det är kallt, den har ju till och med fryst. Ja, ja. Precis. Jag har haft det här saltet liggande. Jag tog ju väl ofta hand om hjorthudar och sånt här förut när vi fick betalt. Ja, det gjorde du ju. Ja. Varför gjorde du det? Jo, det är väl det är fint att man kan ta rätt på allt som naturen ger. Men sen har värdet på dem sjunkit sådant. Man får inte, så de här som köpte upp dem, de tyckte inte det var lönsamt. Så det är jätteviktigt nu att man får in salt i hörnen så här. Eller hur? Mm. Vad vill pappa nu? Åh, kaffe! Hur vet du det? För att det är typ det enda du dricker. För jag tycker jag har gjort något bra, eller vadå? Vad sa du? För att det är typ det enda du dricker. Det är enda jag dricker. Ja, det är gott. Så, nu har vi ett så här. Ja. Så får jag ska nu måste vi skynda oss hem till Elvin. Ja, vi ska det. Det är bara ordentligt. Ner med tillbaka. Oj. Det är så konstigt.